avdelisera mittback i Kalmar FF. Precis slått ut Bromma pojkarna och är klara för final i Gothia. Tips lite trofé. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Det är, jag fattar inte. Jag tror inte jag fattar själv hur, alltså, att vi är i final. Det är första gången vi är här och så är vi i final. Så det är hur stort som helst. Vi möter Bromma pojkarna som är ett riktigt bra lag. Och de förtjänar att komma så här långt. Och det är fantastiskt tycker jag. Det är stort för oss. Vad tycker du om atmosfären under själva Gothia Cup? Jag tycker att det är stort alltså. Det är mycket folk på läktarna och man får en kick av det. Och det är jättekul, jättekul. Nu är det final mot Right to Dream. Vilka förhoppningar har du för det? Ja, vi mötte dem i gruppen senast och torskade 1-0. Men vi vet hur de spelar nu. Jag tror vi har bra chans att vinna. Tack så mycket. Tack så mycket.